Två tjejer. Fyra bröst. Det finns ingen röd tråd i de här frågorna. Någon undrat om du någon gång har hittat en katt. Har du någon gång hittat en katt? Har du någon gång hittat en katt? Får vi dra i tofsen här nu och fråga lite. Jag måste ringa en kompis. Jag vet inte vad det är. Ring mig. Fråga mig. Har du någon gång hittat en katt? Så det är inte så att, åh, där går min katt. Jag skulle aldrig följa mig in och locka med mig en katt hem. Sluta hitta mig. Låt mig vara. Jag är bara en vanlig katt. Nej, men hittat en katt, alltså, men betyder det att katten inte ska ha en ägare då? Eller? Mm. Mm. Jag saknar en utveckling av den här frågan. Vi har många... Om jag någon men vem är det som undrar man hittar vadå? En katt? Har vi den där eller? Jag förstår inte. Kommer en katt gående och du är så här: hörni, jag hittar en katt! Man bara, nej, det är bara en katt som kommer gående. Men faktiskt på riktigt så är det... Men det måste ju vara kanske en katt. Men är det såhär, titta, jag hittar en katt. Eller, åh, vad är min katt? Typ som nu har jag lagt ifrån med min katt. Eller såhär, är det den som hittar han får en? Jag drar en ny. Har du hittat en hund? Man bara, släpp det där nu. Vad har du gjort idag för att ditt liv ska vara bättre imorgon? Vad tror du folk säger bakom din rygg? Snygg rygg. Då undrar kattpersonen, hur löd ditt senaste sms och till vem? Min agent som svarar på att jag har skrivit grattis på födelsedagen. Hoppas det blir ordentligt firat. Sover du med eller utan kläder på dig? Svara ärligt nu, det är ingen som kommer komma hem till dig. Jag skulle säga att det där varierar lite beroende på temperaturen i min omgivning. Det är sant. Lade ditt senaste sms åt dig. Varför lade du tillbaka den i burken? Okej, vad tycker du om ordet hen? Jag tycker det är ett jättebra ord. Jag älskar ord. När hade du din första tonårsfylla? Under tonåren, jag svarade. Dum fråga, dumt svar. Om du hade varit fast på en öde ö, vilka tre saker hade du velat ha med dig? Min familj, Kalle, Jakob och Rebecca. Saker. Utom, eller? Vem är världens snyggaste man? Jag tycker jag är gift med en väldigt, väldigt snygg kille. Vem är världens snyggaste man? Tycker inte du det? Sluta lägga tillbaka frågorna i burken. Vilken skulle vara din drömroll? En av mina drömroller är faktiskt den rollen jag spelar i Rakel och Jossan. Utan filter. Titta då. Pandy! Har ni någon partytrick som ni brukar köra?